något på dig. Han går aldrig på bollen, han går på personen istället. Ja, vad fan? Nej! Oj, fan, ja. Vad fan? Vad fan kan du göra? Tack! Var det han? Hej baby. Oh fuck. Nej, så är fuck. Okej, dags till Björn då. Ja, ta Björn. Han springer som jävla räv va. Nej, vad fan. Jag vill inte. Vad fan.